Oden och hans kompis ska segla iväg till andra länder. Hjälp mig, min årsormen kommer. Jättarna vaktar inloppet till ön. Jättarna anfaller Oden och hans kompis. Anfall! Rätt! Oden, han är kung över alla gudar. Han bor i Valhall. Han hade två torpar som hette Hunin och Munin. De spanade över hela världen åt Oden när de flög runt. Han hade också en häst som hette Sneipner. Den hade 8 ben så den skulle kunna springa dubbelt så fort som en vanlig häst. Odens ena öra ligger i Visetes brunn för att han ska få veta allt. Brunnen finns i Jotunheim där människorna bodde.